Lotta, vad länge sedan vi stod här och pratade du och jag. Ja, faktiskt. Målskytt idag? Ja, otroligt skönt. Det? Nej, men det är kul. Jag har inte så ofta mål så att, blir alltid lite chockad, men otroligt kul. Du fick börja på bänken. Hur var det att se Kalmar göra 1-0? Nej, men det var tufft. Jag tycker att vi var inte riktigt där från start, mentalt eller fysiskt. Så att, men vi vet att vi har en styrka och brukar komma igen i andra. Vad sa de till dig när du fick komma in där i slutet av första halvleken? Jag bara kom ut och ge energi och försöka pusha laget liksom och vinna dueller och spela framåt. 1-1 i halvlek. Kan tänka mig att det var rätt mycket frustration i omklädningsrummet. Vad pratade ni om? Nej, men vi pratade om det att vi var inte riktigt där mentalt och vi jobbade inte för varandra. Vi spelade inte enkelt. Vi kom inte helt enkelt upp i vår nivå. Så Robban var väldigt tydlig med det och jag tror att vi alla kom ihop som lag och pushade varandra. Så att, det var ändå bra snack i halvtid. Mm. Första målet i år. Ja. Kan du ta oss igenom målet? Oj, om jag minns rätt så tror jag Jojo lägger ett hårt inlägg. Det är väl en bollen studsar ut och så kommer jag på retur. Och jag tänker bara, håll ner den, håll ner den. Det är en klassiker att man drar den högt över. Så att, ja, vi gjorde det. Sen touchade jag med några stycken innan den går in kanske. Jag vet. Men det var nog rätt där. Överlag då, hur skönt var det med att liksom vinna matchen till slut? Nej, men otroligt skönt. Och det visar en styrka på vårt lag. Vi gör inte vår bästa match och vi är inte så nöjd med prestationen. Men 3 poäng, det är det som betyder något. Känns kroppen nu då? Men det känns bra. Pick och fräsch. Så att Peter borta på söndag, så det blir kul. Lycka till då. Tack.